Varje år får över 60 000 personer i Sverige en cancerdiagnos. Runt sig har de många nära som också drabbas. Varje dag med misstanke eller insikt om att man har cancer är en dag av oro. Men medicinska framsteg och utvecklade behandlingar ger nya möjligheter att bota cancer och förbättra överlevnaden. Nu har vi utvecklat individuell patientöversikt, IPÖ, i cancervården. Det nationella verktyget underlättar för både patient och för dig som vårdgivare. Patientöversikten används tillsammans med patientjournalen som ett beslutsstöd för att samla in och visualisera uppgifter om en patients sjukdoms- och behandlingshistorik. När patienten har fått en cancerdiagnos startas en IPÖ för just den individen. När behandlingar påbörjas och nya provsvar finns förs uppgifterna in i IPÖ. Patienten kan beskriva sitt mående i enkäter och svaren visas grafiskt. IPÖ kan användas som ett beslutsstöd inför kommande steg, till exempel under multidisciplinära konferenser eller i framtagandet av en rehabiliteringsplan. Jag heter Inge Nilsson, 72 år gammal. Diagnostiserades med prostatacancer 2013. Behandlades genom operation 2014. Nej, det är operationen som är där. Och då ser man ju direkt att PSA sjunker. Översikten och den grafiska modellen gör att man blixtsnabbt förstår liksom både vad som är gjort och vad som är på gång. Och jag kan backa tillbaka i vad jag har sagt och lämnat för information tidigare. Då är det intressant att se hur lång tid det är där. Ja, mellan. Det kan du se här nere, längst ner. Man sitter och pratar med en doktor och kommer man kanske inte alltid ihåg allting. Eller Inge eller patienter kanske inte heller kommer ihåg. Så att det här ger en jättebra överblick och att man kan följa sjukdomsförloppet väldigt bra. Patientöversikten är viktig för mig för den ger mig en snabb överblick av patientens sjukdom och tidigare behandlingar. En vy som snabbt ger mig den viktigaste och mest relevanta informationen för patienten. När viktiga händelser har inträffat, till exempel när operationer har inträffat, när vi har strålbehandlat eller gett patienten ett visst läkemedel. Alternativet är att man får leta den informationen i journalen och det är ofta tidskrävande. Det kan handla om att leta rätt på ett röntgensvar som ligger flera år bakåt i tiden. Det är ju en stor hjälp i samband med budget och kostnadsberäkningar också. Till exempel när ett nytt läkemedel som är kostnadskrävande godkänns och rekommenderas så kan vi ju väldigt snabbt få fram hur många patienter som kan bli aktuella och få det läkemedlet och därmed göra en väldigt bra kostnadsuppskattning av det. Några konkreta exempel här som har dykt upp under det här året som vi har använt patientöversikten kliniskt är till exempel om man får en förfrågan kring deltagande i en klinisk studie så kan vi väldigt fort få fram hur många patienter som kan bli aktuella att inkluderas. Uppgifterna från IPÖ kan också överföras automatiskt till de nationella kvalitetsregistren som bland annat kan användas för forskning och för att utveckla läkemedel. Vi har gjort beskrivningar och instruktionsfilmer för dig som vill veta mer, som du hittar på cancercentrum.se. Tillsammans skapar vi en god, jämlik och patientfokuserad cancervård. Lär dig mer på cancercentrum.se.